tagning 1 av Sven öppnar kokosnöt. Ja, hejsan, hejsan! Far, jag kan inte få upp min kokosnöt. Ja, förstår ni? Ja, det var lite roligt så. Men anledningen till att Povel Ramel inte kunde få upp sin kokosnöt, det var ju för att han hade ju inte någon ordentlig käpp. Du får nog hålla den så, för att annars så ser ut som om jag står så. Det vore ju lite fel. I vilket fall, han hade ingen ordentlig sån här käpp som jag har. Så att jag tänkte testa vad går sönder först. Käppen eller kokosnöten. Så om jag lägger kokosnöten här och klipper till den ordentligt med käppen. Nej, första gången funkade det inte. Förra gången som jag klippte till ordentligt på en kokosnöt så gick den sönder med en gång. Men jag tror inte jag slog riktigt lika hårt den här gången. Men det gör jag den här gången. Jajamän. Jajamän. Så gick det till alltså. Jajamän. Och det om det. Var det skitbra?